Det här är läget, Expressens nyhetspodd. Israel har inlett en markoffensiv i Libanon och riktat attacker mot Hezbollahs vapenfabriker i södra Beirut. Men varför trappas konflikten upp just nu och hur drabbas civilbefolkningen på båda sidor? Expressens utrikesredaktör Erik Wiman gästar läget idag och ger en fördjupad bild av situationen. Jag heter Elin Fredriksson. Välkommen till läget, Erik Wiman, utrikesredaktör här på Expressen. Tack så mycket. Om vi tar det från början då, för att få lite mer förståelse kring varför det ser ut som det gör idag. Kan du kort sammanfatta den historiska bakgrunden mellan Israel och Libanon? Jag ska försöka att göra det så kort som möjligt. Mm. Hezbollah är en shia-muslimsk milis som bildades på 1980-talet. Det är också en förlängning av hela Irans försvarslinje mot huvudfienden Israel. Ett uttalat mål för Hezbollah har varit att se Israel förintat helt enkelt. De har legat i krig med varandra flera gånger under årtiondena. Senast 2006 då Israel både flygbombade och gick in med en markinvasion som vi ser nu. Det slutade egentligen inte så bra för någon av parterna. Israel led ganska stora förluster då. Hezbollah har haft ett krav på sig att de helt och hållet ska avväpnas. Men det är någonting som den libanesiska armén inte har mäktat med och inte världssamfundet heller. Utan sedan dess så har Hezbollah istället byggt upp med hjälp av Iran då sin arsenal, och det har vi då sett under det senaste året framförallt där man har skjutit jättemycket, tusentals raketer mot framförallt norra Israel. Mm. Israel är i krig med Hezbollah snarare än med Libanon som stat. Så hur fungerar det då att Hezbollah är en militant grupp inom Libanon samtidigt som landets regering har begränsad kontroll över dem? Mm, det är invecklat. Hezbollah har en parlamentarisk gren och en militär gren. Och som jag var inne på tidigare så skulle den här militära grenen ha avväpnats redan i början av 2000-talet. Men så har inte skett, utan istället har man byggt upp sin kraft med hjälp av Iran då under lång tid. Israel är inte i krig med Libanon, säger man. Samtidigt så riktas ju krigshandlingarna mot Libanon. Vi ser bombningar av Beiruts södra förorter, vi ser bombningar av libanesiska byar, vi ser bombningar i Bekaadalen och till och med i centrala Beirut har man ju slagit till nu. Så att det är klart att Israel bedriver det här kriget på libanesiskt territorium. Men man ska komma ihåg att det finns starka krafter inne i Libanon som gärna vill se en israelisk seger nu mot Hezbollah, som har velat bli av med Hezbollah under väldigt lång tid. Ah, okej. Okay. Så vad säger Libanon om det här som pågår nu då, om den här konflikten? Nej, men man fördömer ju såklart israeliska krigshandlingar inne på libanesiskt område. Det måste man göra. Folket flyr. Det är hundratusentals människor som nu flyr upp genom landet. Det är en otroligt svår humanitär situation som Libanon nu har att hantera. Men som sagt, så finns det både kristna grupperingar, falangisterna i Libanon, men även sunnimuslimska grupper som ser Hezbollah som en mäktig fiende och som gärna skulle vilja se dem försvagas och kanske till och med krossas. Så vad har Hezbollah och Israel för intressen i den här konflikten? Alltså, vad vill de båda parterna här? Hezbollah då, som är en förlängning av Iran kan man säga, har ju ett uttalat mål att man vill se den israeliska staten upplösas helt och hållet. Men varför då? Därför att det är en huvudfiende. Det är dels en religiös fiende, men också man var emot hela bildandet av Israel och har sett det som en icke-legitim stat helt enkelt på arabiskt territorium. Och det har varit uttalade målet, det har varit huvudfienden sedan starten. Det senaste året har man ju då utnyttjat situationen i Gaza och skjutit mot Israel tiotusentals raketer.
Israel har egentligen samma mål. Man vill se Hezbollah avväpnas och helst krossas helt och hållet. Iran har ju länge stöttat Hezbollah både militärt och finansiellt. Så hur påverkar Irans inblandning konflikten mellan Israel och Hezbollah? Och vad har Iran för intressen i att stödja Hezbollah i just den här konflikten? Ja, det återstår lite grann att se hur Iran kommer att agera. Hittills så har man ju inte gjort verklighet egentligen av några hot. Vi har sett ett par raketanfall under året från Iran mot Israel, men ingenting som har haft någon som helst militär betydelse. Någonting håller alldeles uppenbart Iran tillbaka. Hezbollah har varit deras absolut viktigaste militära makt utanför det egna landets gränser och som jag var inne på, man kan kalla det en försvarslinje egentligen mot Israel. Men som sagt, det förefaller ju som att Iran bidar sin tid här och inte vill göra någonting förhastat, trots att vi har sett Hezbollah lida enorma förluster sedan de här attackerna inleddes för 2 veckor sedan. Som sagt, det återstår nog att se hur Iran kommer att agera. En farhåga är ju att man kommer att skynda på sitt kärnvapenprogram nu istället som en följd av det här. Men som sagt, vi får nog anledning att återkomma till det. Mm. Så om vi kollar på situationen just nu då, varför väljer Israel att gå in i Libanon nu? Av allt att döma så var nog läget helt rätt. Efter 1 års krig så har man kraftigt försvagat Hamas, vilket var ett av målsättningarna med kriget där. Det andra målsättningen var ju att få ut gisslan, och där har man ju misslyckats. Men Hamas är idag en mycket försvagad organisation, och vi ser inte alls den raketbeskjutningen från Gaza in mot Israel som vi har sett tidigare. Och man har nog helt enkelt väntat på ett sånt läge för att istället omgruppera och fokusera på Hezbollah i norr. Man har ju låtit Hezbollah i stort sett obehindrat under 1 års tid skjuta mot Israel med raketer. De har ju skjutits ner till stor del av det israeliska luftförsvaret. Men man ska komma ihåg att jättemånga människor från norra Israel har evakuerats från sina hem där för att just på grund av attackerna från Hezbollah. Så det här har nog legat i planen hela tiden, och nu var det bara ett läge att inleda den här offensiven helt enkelt. Mm. Och vad betyder den här markoffensiven då för civilbefolkningen i Libanon till exempel? Ja, de här byarna längst i söder har nog till stor del redan evakuerats efter de väldigt omfattande bombningarna som har varit de senaste 2 veckorna. Men vi ser ju samtidigt en flyktingström som rör sig upp genom landet, och som jag var inne på tidigare så är det en extremt svår humanitär situation. Vi har sett UNHCR, vi har sett Röda Korset och andra hjälporganisationer larma om läget i Libanon, och det är en vinter som väntar där människor behöver tak över huvudet, och som det är nu så har Libanon inte resurserna att klara av detta. Man ska komma ihåg att Libanon redan före kriget var ett land som var extremt sargat och splittrat, och med en ekonomi som i stort sett är körd i botten. Mm. Och Israel då, befolkningen där, hur kommer de ha det? Ja, målet för de här attackerna är att människor ska kunna återvända upp till sina hem i norra Israel där man har evakuerats ifrån. Nu har vi ju inte sett några nya omfattande attacker från Hezbollah ner mot centrala Israel, mot Tel Aviv och Jerusalem. Det har gått några raketlarm, men det är inga av de här fruktade mellandistansmissilerna som har lyckats orsaka någon förödelse, och vi har inte sett någon omfattande sån attack. Så att än så länge så påverkar det inte israelerna rent säkerhetsmässigt. Sen är det klart att kriget har påverkat dem enormt mycket under 1 års tid. Mm. Och hur agerar omvärlden här nu då? FN eller andra länder, alltså Europa och sådär. Försöker de medla i den här konflikten? Har man sett det? Man har ju försökt att få till en vapenvila, men vilket Netanyahus regering helt har egentligen förbisett.
Och USA säger att man vill ha en vapenvila, men man stöder samtidigt den här nya offensiven mot Hezbollah och menar att Israel har rätt att försvara sig mot den här milisen. Mm. Och vad kan nästa steg vara här nu då i konflikten? Vad tror experter? Ja, det verkar ju som att israelerna ändå tänker hålla sig till en ganska begränsad markinvasion som det låter just nu. Man säger att man ska göra punktinsatser i södra Libanon. Målet med det är ju att såklart kraftigt försvaga eller krossa Hezbollah, men också att ha en buffertzon mellan sig så att människor ska kunna återvända till sina hem i norra Israel. Mm. Den här pågående konflikten då, eller kriget som det ändå är, kan det här påverka maktfördelningen i Libanon? Finns det en risk att Hezbollah blir ännu mer starka nu? Ja, det återstår ju att se också. Än så länge så har de ju kraftigt försvagats av det här. Och som jag var inne på tidigare så finns det ju väldigt starka krafter i Libanon som nu hoppas att Hezbollah är ett minneblott när allt det här är över. Så att vi får ju se, men det är klart att stödet för Hezbollah samtidigt växer med tanke på att Israel är huvudfienden och människor nu på grund av Israel drivs från sina hem och människor dödas, civila dödas i både i Beirut och i södra Libanon. Tack Erik Wiman, utrikesredaktör här på Expressen, för att du gästade Läget. Tack så mycket.